Vi har passerat valet och det blev precis som vi hade förutspått. Det vill säga att vi vet fortfarande inte vem som kommer att bilda regering och vem som kommer att regera vårt land. Om ni nu får spekulera fritt, Lennart Weiss och Stefan Attefall, hur kommer det att bli framöver? Jag tror att vi går in i den stora oredans tid. Och jag tror att det tillståndet kommer att vara ganska länge. Alltså i förstone så tror jag det är ganska självklart att Alliansen och SD kommer att rösta bort Stefan Löfven och att Ulf Kristersson blir statsminister. Sen börjar problemen. Hur får man igenom en budget? Hur ska man så att säga fullfölja de löften som man har gett till väljarna från respektive partier, som egentligen på ett sätt är ganska entydiga, att man stänger dörren till Sverigedemokraterna? Och jag har svårt att tro att Åkesson köper det. Alltså så tror jag att han kommer att markera sin nyvunna maktposition genom att kasta så mycket grus i maskineriet som möjligt mot alla. Och det innebär att vi kommer att ha ett osäkert läge runt jul. Och jag tror att det leder till ett nytt förlopp efter jul som kan leda till nya regeringsbildningar, avgångar, kanske rent av nyval. Så jag tror inte att vi har en regeringsduglig regering på plats förrän bortåt nästa sommar. Mm. Vad säger du, Stefan? Ja, så det finns mycket i det scenariot som jag delar, och det är framförallt en osäkerhet som kommer att råda. Men det som är också intressant är liksom, vad händer nu i partierna efter ett val? Jag menar, Socialdemokraterna och Miljöpartiet backade kraftigt ändå, och vi ser också Socialdemokraterna backade vissa delar av Sverige ganska kraftigt. Alltså, vilken typ av eftervalsdiskussion blir det internt i partiet? Orkar man exempelvis göra uppgörelser över blockgränserna, eller måste man tänka på sig själv? Samma sak är på Moderaterna som också har backat. Alltså, vilken typ av eftervalsanalys gör man? Kommer man att vara mogen för att göra riskabla kanske överenskommelser, eller blir man mer som man slår vakt om sig själv bara? Och det i sin tur är kanske nog så viktigt för att se om det blir samarbeten över blockgränser i sakfrågor, eller om det blir mer av ställningskrig. Och så beror det också på hur Sverigedemokraterna agerar. Blir de ett parti som bara stökar till det, eller vill de ta ansvar och vill det visas att vi är mogna? Vilken strategi väljer de? Vi vet inte. Och jag kan tänka mig alla möjliga scenarier innan man har landat i någonting som kanske fungerar de kommande åren. Och om vi tittar på detta med bostadsfrågan specifikt, bostadspolitiken, så har den ju i princip lyst med sin frånvaro under valrörelsen. Det har inte pratats så mycket bostäder överhuvudtaget. Mm. Varför inte då? Det är en viktig fråga som oftast lyfts fram när det gäller integration och när det gäller att få unga in på bostadsmarknaden, att alla ska få råd, när det gäller att attrahera och behålla arbetskraft. Mm. Varför pratar vi inte om detta? Ja, jag kan börja och säga att alltså, på ett sätt kan man säga att det är bra, därför att det har inte blivit några nya låsningar mellan partierna som det lätt kan bli en valrörelse. Men det är fascinerande då att en av de stora problemen vi brottas med i Sverige, det är faktiskt bostadsområdet. Och inget parti adresserar frågan ordentligt. Det vi har sett är den här lilla, får jag säga, löjliga kampanjen kring marknadshyror som Socialdemokraterna och även Hyresgästföreningen körde med, som ju visade sig inte svarade. Det hände ingenting. Det fanns ingen respons, därför att ingen upplevde var relevant frågeställning. Och det visar ju på att det blir de här pseudofrågorna som på något sätt tar plats bara. Men jag noterar också att journalisterna som ändå ställer frågor och har utfrågningar, inte ens de tar upp bostadsfrågan. Jag hörde en enda gång i en TV4-utfrågning till Gustav Fridolin, och hans svar visar ju på att han inte förstod frågan. Ja, varför? Alltså det är en komplex fråga, och i min egen analys som jag skrev på bostadspolitik.se bara för dagarna före valet, så uttryckte jag ju en viss tacksamhet över att frågan inte var i valrörelsen. Eftersom det finns så djupa låsningar, och vi vet att de låsningarna bara kan lösas upp i någon sorts politisk kohandel. Och då uttryckte jag en sorts tacksamhet över att det kanske är lika bra att frågorna inte är uppe nu, så att de här, ska vi säga, processerna som ändå verkar bakom kulisserna kan fortgå. Så att man inte skapar ännu mera låsningar inför framtida bostadspolitiska samtal när de nu kan tänkas komma. Men utifrån det här valresultatet så kan man ju då vara lite bekymrad, därför att en långsam och osäker regeringsbildning gör ju att eventuella bostadspolitiska samtal skjuts ju ännu längre bort, så att säga, i en oklar för framtid. Och det är inte bra, därför att under den här tiden så kan vi säkert räkna med att bostadsmarknaden kommer att vara fortsatt svag.
Och vi är säkert på väg sakta in i en lågkonjunktur. Då kommer den att förstärkas av att bostadsmarknaden går svag, att byggkonjunkturen viker, att vi får uppsägningar. Och det gör ju att de nödvändiga, ska vi säga, lösningarna skjuts på framtiden, så det är inte bra. Om man ska försöka se någonting positivt det här, så kan man ju tänka att om det blir som jag tror, att det blir någon sorts alliansregering som tillträder här om några veckor, så kan man ju tänka att KDs framryckning i valet gör att det blir en, att KD tar den posten och att det då blir Caroline Schyber. Och det skulle hela branschen välkomna. Det kan man vara ganska säker på. Men sen är det också lika viktigt vem kommer att ha hand om finansmarknadsfrågorna. Och det vet vi ju ingenting om. Vi vet en sak, att det är spänningsfältet mellan traditionell bostadspolitik och finansmarknadsfrågor, de som traditionellt också ägs av Finansdepartementet, som de verkligt viktiga lösningarna på kort sikt måste formuleras. Mm. Så där är det ett väldigt, väldigt stort frågetecken. Och eftersom vi vet att det är de finanspolitiska talespersonerna som hittills har hållit i rodret i de centrala frågorna vi är uppe just nu, så är jag bekymrad. Mm. Många efterlyser ju stora reformer, att det är det som krävs, att vi ska få ordning på den bostadspolitik som vi har i vårt land och den situation vi har. Är det omöjligt i den situation vi ser framför oss? Alltså, jag tror att utifrån vad man har sagt och lovat och före valet, så kommer det att göras försök att hitta blocköverskridande lösningar på åtminstone ett antal frågor. Men det så kan det ta tid innan man kommer i det läget man kan göra det på grund av osäkerhet kring regeringsfrågan. Men när man gör det, då är frågan också, är partierna beredda att gå in i kanske givande tagande som innebär att man kanske inte alltid blir så populär i sin egna led i alla delar i alla fall? Och kan man adressera några riktiga problem eller blir några randfrågor man löser bara, va? Som är mindre betydelsefulla, och det vet vi ingenting om. Men jag hoppas ändå att det blir någon typ av uppgörelse där man då löser ett antal frågor som ändå partierna, de flesta, inser det är bra om vi löser ut dem. Det är bra för oss alla långsiktigt. Men det är en förhoppning. Jag är inte säker på att vi kommer dit, men det krävs också lite parlamentarisk skicklighet, och det är väl där viljan finns då, men har man skickligheten? Det vet jag inte. Innan. Du snuddade vid en fråga som jag tycker är lite intressant, och det är hur kommer partierna att analysera valresultatet? För när det har gått några dagar, då sätter man sig ner och tittar hur har det gått i olika väljargrupper, olika ålderskategorier. Och då kommer de traditionella partierna, inklusive i synnerhet skulle jag säga Socialdemokraterna, att se att de hade ett väldigt svagt väljarstöd bland ungdomar. Och det kommer man ju att fundera på rent strategiskt inför ett eventuellt nyval. För det är ju ingen tvekan om att bostadsfrågan hänger ihop med ungdomspolitik. Och vad har man egentligen sagt där? Vad har man gett den unga generationen för budskap i den här valrörelsen? Man har pratat om pensionärerna, sjukvården och vad det nu är. Va? Men jag kan inte se att liksom det som man normalt sett knyter samman med, förbinder med framtidsfrågor, ungdomar, framtidstro, vad har det varit? Mm. Och där finns det ju minst sagt underlag för förbättring. Och gör man omtag från det hållet, från det perspektivet, så kanske det kan formuleras lite andra ansatser till ett omval. Ni lanserade ju ett valmanifest, att det vajska blåröda valmanifest här under Almedalsveckan innan sommaren, där ni bland annat tog upp detta med de ungas situation och många andra områden också. Och det här valmanifestet var ju tänkt att gå över blockgränserna. Ja, och det håller fortfarande. Ja. Det är bara att de kör igenom det hela. Ni att lansera det ännu en gång? Och det tror jag faktiskt är ärligt talat, att där har du alltså lite eftergifter åt rött och blått, och du har framförallt förslag till lösning och inriktning på lösningar som faktiskt löser riktiga problem. Och det är där man känner oron. Gör man en riktig analys innan man ger sig på en blocköverskridande uppgörelse, eller försöker man hitta lösningar kring frågor man kan komma överens om, men som inte kanske löser problemen? Men jag tror att det manifestet, det håller faktiskt för att vara en grund för en bra diskussion. Ja, men vi kommer att omformulera det till någon sorts politisk vägkarta och skriva en liten läsanvisning för de som sakteliga börja förbereda sig för de samtalen. Så det kommer. Med tanke på läget just nu, finns det en risk att vi har en mandatperiod där vi kommer att se att det inte händer så mycket? Ja, det finns ju uppenbar risk. Alltså, är ett osäkert parlamentariskt läge, så kommer ju varje regering läser ju vad kan jag få igenom. Och möter man motstånd, då drar man ju på att lägga fram sådana förslag. Men har man förutsättningar att få igenom, och finns det klimat och att det går att göra breda uppgörelser, då kan det också ha en offensiv reformagenda. Men det är ett osäkert läge, och hur det blir, det
det kan mycket väl bli den stora oredans tid, men det kan också klarna kanske på ett sätt som vi inte anar också. Mm-hmm. Hur skulle det klarna då? Nej, men det är ju så att i krislägen så kan det ju röra på sig. Det beror också på väljarkåren reagerar. För att börja välja att tycka att ja, men nu är det för mycket tjafs och för mycket osäkerheter, då kan ju exempel Sverigedemokraternas siffror börja sjunka. Då blir de kanske mera mån om att vara konstruktiva. Samma sak är med Socialdemokraterna kontra allianspartierna. Så det beror på hur väljarna också reagerar. När går deras tålamod ut? Mm. Ja, jag delar den uppfattningen. Och det är mycket som kan hända, men det som partierna just nu försöker få till. Någon sorts, jag tänker framförallt på de rödgrönas försök att locka över Folkpartiet och Centern. Det tror jag inte mycket på. Utan ska det till en bred överenskommelse, då får man nog vackert tänka sig någonting som liknar en samlingsregering, och dit är det ganska långt trots allt. Utan då måste det här politiska trycket, men förmodligen också mediala trycket, bli väldigt tydligt. Nu får ni ta med fan samla ihop er och se till att landet regeras. Va? Men det måste gå ett antal varv innan det sker. Det måste uppstå liksom ett psykologiskt tryck för sådana lösningar. Och dit kommer du inte på en gång. Men. Och under tiden det är de här varven och det sker de här diskussionerna, så kommer vi att spekulera. Mm. Vad som kommer att hända och hur det kommer att se ut och hur de här 4 åren kommer att te sig. Mm. Det är en spännande tid. Mm. Förhoppningsvis händer det mer än ingenting under de här 4 åren. Det kommer det göra. Det kommer det göra.